Johan Ybel heter jag, förvaltare Skuleskogens nationalpark. Vi är tillsammans 5-10 personer som arbetar med nationalparken. Fler under sommaren när vi ska hantera trafiken och parkeringarna. Och lite färre under vintersäsongen. Vi sköter om leder, stugor, rastplatser. Och lägger ganska mycket jobb på årsbasis här i nationalparken. För att du ska få en bra vistelse när du kommer hit. Välkommen till Skuleskogen.